Thomas Leosson. Nummer 16, Egon Runeborg. Utespelare, nummer 2, Lukas Rylander. Nummer 3, Lova Forsman. Nummer 4, Marcus Engberg. Nummer 6, Sebastian Fagerdal. Nummer 9, Robin Lövenborg. Nummer 15, David Frank. Nummer 17, Jonas Frank. Nummer 18, Filip Kovacevic. Nummer 25, Moltas Vateus. Nummer 26, Harald Feuchtmann Peres. Nummer 27, Niklas Wernström. Och nummer 29, Lars Arvidsson. På bänken, Harry Fagerdal, Roger Fransén och Kusselin Kull. Och så har vi Bolton på plan också. Även här börjar vi med målvakterna. Nummer 1, Leo Björkman. Nummer 16, Henrik Smedby. Utespelare, nummer 2, Stefan Jovanov. Nummer 3, Viktor Engdahl. Nummer 4, Martin Fagerlund. Nummer 9, Daniel Jonsson. Nummer 15, Adam Adelstedt. Nummer 19, Linus Skoglund. Nummer 20, Thomas Eichlund. Nummer 21, Carl Mikael Korseri. Nummer 24, Carl August Kvennerstedt. Och nummer 26, Adam Dahlberg. På bänken, Rolf Fagerlund, Mark Harry Kusmin och Mattias Jonsson. Domare i matchen är Viktor Horvath och Mattias Samuelsson. Funktionärer, Madeleine Gertz och Ove Wallster. Yeah.
Jag har gett! Hålla bort! Titta! Kom igen!
av Tage Davidsson kring 5-7. Time out, Bolton.
Bottas Matteus presenterar sig i 6-10. Oh,
Yeah.
Thank you.
passa på att göra mål i andra änden. Där vinner Egon Runeborg med och fångar upp bollen. Lars Arvidsson, den 14. Stefan Jovanov, gör 15-15. Så här nu, kom igen!
Ron Runeborg i Storås mål. Thank you.
fortsätter att göra mål. Vi gör ställningen på 18-19. Thank you.
Thank you.
20. Oh, okay.
bara en chans. Hey!
rekord när vi spelar in en stor förlust. Oj, vi reducerar.
29-27. Och nummer 19 på en utvisning. Och kom igen.